det full gas hem till lördagspriset. Axel Borgström med Malmåkare på jakt efter honom, Valle och Simon. Men full gas, Simon får ett litet kast på hojen men räddar upp det bra. Snyggt Simon. Vi har Hampus Westberg från Märsta på tredje platsen. Axel kontrollerar bra. Bra kört. Elegant. Vi har pojkar 8-9 år på grinden. Vi har 902 från Malmö.